Wer mich vor Skype? Jag. Oh, vad gay! SO, skål. Vi fan, vad gay, jag såg ju det! SO, skål, skål. Alltså, Sergas lite flumma. Yeah. Fick du Marcanes? Ja. Nej. Jag är inte flummig. Ej. Var är han? Mannen. Nej, det fick du inte. Hallå, kan du någon skriva han? Ey, you should suck. Vad fan, Danny? Men ni har dump allihopa. Fan. Danny! Mark to win. Mark to win.